Så där ja, då har det blivit dags för lucka nummer 9. Och var hittar vi då den? Jo, här uppe i hörnet. Så att, ja, det är väl inget annat att göra än att ta fram inbrytarfingret och bryta sig in i den här kalendern. Ska vi se vad vi hittar här. Här har vi karameller, såna. Spicy yellow. Det är ingefära och citron. Vindstyrka 6. Och de här påsarna då som är lite svåra att ta sig in i. Det är min erfarenhet. Klaus, om du ser det här måste du bara åtgärda. Inte hur man riktigt tar sig in. Ja, prassel, prassel, prassel. Så... jag antar att det här kommer att bli, där har vi dem, för lite utseende. Luktar ingenting nästan, eller nästan, den luktar ingenting. Men sexa, man kan tänka mig att citron kommer att slå igenom först. Och sen kommer ingefäran och chilin kanske liksom ungefär samtidigt i omgångar. Lite klibbigt yttre. Mest citron fortfarande. Jag känner ingenting av de övriga smakerna. Så här, jag måste säga, jag gillar i och för sig syrligt och den typen av, alltså, jag föredrar gärna lemonad och liknande. Den här är faktiskt väldigt, väldigt god, godis bara. Nu när man kommer igen är liksom, kan man säga, yttre en lite kladdigare höljet på de här karamellerna. Där man hamnar liksom i här lite mer hårdare socker barriären. Så nu börjar liksom chillen på att komma. Och det är uppenbart att det är citronöverdrag. Och sen så är det i den här hårda sockerkaramellen då. Karamellen heter det väl bara. Där har vi chillen. Den sprider sig lite grann runt tungan. Jag kan säga att den är lite påtaglig. Lite hetta i godis, men man skulle nog nästan kunna lura sig att det är kanske inte riktigt så stark, men ingefära är inte så stark, men klart njutbar. Jag skulle säga att man sätter inte i sig stora mängder av det här liksom någon sorts lördagsgodispåse och mata på, utan det här är man tar en och sen får det vara bra med det liksom. Men ja, klart klart chili karaktär om man väl kom in liksom lite grann i sugit ur den yttre löst upp och ja, jag biter det om man kan få chilin och ta i lite mer. Och där känner man direkt när man sväljer att då får man det här liksom chilin tar sig ner i strupen. Jag kan säga att det är där man får den här riktiga smällen liksom precis i halsen där anslutningen till bihålorna finns. Det är precis där. Det är där det tar i. När det tar i. Ja. Klart. Chili. Absolut. Inte olidligt. Ganska god karamell. Så att ja. Hyfsat njutbart. Vi ses imorgon.